Eyvah fiyatı millerin abi YouTube'us. İdo ya ya en nön till video. För jag ska bara säga tack till tack för 8 prenumeranter. Vi vill så gärna ha 10 prenumeranter på den här kanalen. För det skulle bara vara awesome. Så om ni inte har en prenumerera. Och håll på klockan, likea videon, men det behöver ni inte göra just nu, ni kan likea den vid slutet, och jag håller i lim, jag håller faktiskt på att ladda ut en video om Isaks jeep, och då sa jag, varning, använd inte den här under 7 år, det står det på videon, det står det på med titeln i videon. Den kommer alldeles strax vara uppe på YouTube. Så ni kan gå och titta den sen. Men använd inte den här under 7 år. Jag tycker att ni inte ska göra det. Det kan vara dåligt. Jag tror jag tog en bild. Jag försökte höja volymen på min iPad och då tror jag att jag tog en bild. Men alltså, tack för 8 prenumeranter. Och ni undrar, Alexander, varför gjorde du den här videon? Vad är det för speciellt med den här videon? Jag tänkte göra den just nu för att nästa nästa fredag fyller jag 9, och för att jag är i västkusten, om ni vill veta det. Och här finns det massvis av sträckor på stranden. Det är därför jag använder den här limmet, för att göra den här coola snäckbrädan. Och sen också för att vi var på Ulleria, Sveriges största affär. Vi köpte lite grejer som en timme lastbil till mig. Och timmerlastbilen kom också med en trailer. Den är ganska så lång och stor. Och sen har vi också köpt en brandbil. Den är min och den köpte jag förut när vi var på Ulleria. Och Isak har också köpt en brandbil, men han ska göra den till en bil. För det finns en instruktion till bilen. Men tack för 8 prenumeranter ändå. Jag vill jättegärna... vänta, det här är väl jättekonstigt. Om vi kan få, men faktiskt jag är 8 år och vi har 8 prenumeranter, men om någon av er är så snälla att exakt på nästa fredag få 9 prenumeranter skulle det vara awesome, för då fyller jag faktiskt 9 år. Jag tänker att jag skulle få 9 prenumeranter exakt då. Då skulle jag göra någonting. Då skulle jag till någon video som typ skulle vara jättebra. Och jag kommer också göra en video när jag typ visar alla grejer jag kommer få. Sen när jag får dem när jag fyller 9. Sen kommer jag också göra en till video av när jag bygger dem, när de är Lego, när jag visar av dem. Det kanske behöver vara 2 videos. Kanske även 3 videos. Om det tar så lång tid. För det kan inte vara längre än typ 15 minuter. Det kan inte vara längre än 15 minuter, tror jag. Så då kommer jag nog behöva göra typ 3 videos kanske. Det är typ, jag kanske behöver göra mer videos, ju mer leksaker jag får då. Men jag kommer få pengar, så jag kommer också köpa modelltåg. Och då kommer allting bli jättecoolt. Då kommer jag typ bygga en räls i mitt rum. Då kommer jag visa rälsen och när jag bygger den. Då kommer jag visa vad jag köpte. Hör det nu tittar Isak på en annan video. Men faktiskt men faktiskt ska jag säga hur jag ska få alla de här modelltågen. Men ni kanske undrar, för de kostar typ, de är väldigt dyra. Men de kostar typ 1 000. Men jag har faktiskt sagt till min pappa att han ska ge mig 1 000. Sen vill jag också 1 000 från typ
från typ från någon annan i min släkt. Sen kommer han, sen kommer min pappa säga att alla har jobbat 1 000 kronor. Och då får jag nog mycket kronor och då kan jag nog köpa många tågbiljetter. Och sen en av mina, faktiskt en av de videorna som alla brukar gilla på den här kanalen är Ugly Eskibitato Potato VM. Den har 116 visningar, 3 likes och 2 kommentarer just nu. Och det är crazy. Men min första video som var populär var Tåg Crash. Då hade jag tågar och då hade jag lite tåg och krascha. Men de var väldigt mycket. Men då betyder det inte så mycket. Men jag kanske ger en till sån Tåg Crash video med modelltågen. Men då måste vi vara lite mer försiktig. Om ni vill att jag ska göra det, då kan ni säga det till mig, men skriv i kommentarsfältet eller likea videon, prenumerera och ring på klockan så ni aldrig missar en video på min kanal, så att ni inte missar de här nya videorna som kommer, för de kommer nog vara jättebra. Jag tror jag kommer fortsätta den här kanalen ända tills jag börjar spela ganska mycket. Och om ni undrar, jag sa att jag skulle starta en Minecraft-serie. Och jag har gjort en video, men jag orkar inte riktigt göra mer där. Så jag tror det är bara en för stor grej för mig att göra just nu. Men i framtiden så är jag att jag kommer göra det. Men just nu vill jag bara ha en katt. Då kommer jag ha en katt som kommer heta Rex. Och det kommer vara så härligt. Den kommer vara med i alla mina videos. Alla som jag kan ha den i. Då kommer den typ, då kommer jag alltid ha den typ i starten av videon. Och när jag gör den videon sen när vi visar Rex, det skulle nog vara ganska roligt om jag ens får en katt. För först måste vi veta om jag är allergisk mot katter. För jag har väldigt haft många problem. Jag har haft ont i halsen, att det känns som att jag stryptes. Sen kunde jag inte äta. Så det har varit ganska så tufft för mig. Mådde också inget bra. Sen behövde jag ta blodprov här och här. Så det var inte så bra att jag var typ sjuk för någonting. Och jag vet inte ens hur det hände. Men när vi vet att jag inte är allergisk mot katter, då lovade jag min pappa att han skulle köpa 2 katter. En får Isak ge namn till, en ska jag ge namn till. Och jag ska nämna den katten som jag får ge namn till, Rex. Och då kommer jag typ säga Rex, go, go, go! Om ni inte vet vad det är så fick jag vad det när jag tittade på Flamingos video. Då var det någon i chatten i Roblox, då sa han Rex, go, go, go! Och det är därför jag vill ge min kattnamn Rex, för det är också ett bra kattnamn. Och sen, alltid när videon startar kommer jag säga Rex, go, go, go! Och det kommer nog vara ganska så roligt om jag får en katt. Men i alla fall, i alla videor som typ visar jag bara mina leksaker som jag köpte på Ullaria. Så jag visar väl den enda jag köpte. En timme lastbil och det här är inte allting. Den kom, jag tror jag hade hål i golvet nu, men i alla fall, den kom också med en trailer med stockar. Och det här ser ut som att det är typ riktigt trailer. Oh my god, allting går sönder i den här videon. Isaks Titanic glider sönder. Nu kan jag parkera tillbaka lastbilen. Och vi är i västkusten just nu, men min mamma har inte kommit hem än. Och den här ska inte vara här. Oh nej, jag tror inte det fast. Ja, jag fick ut den. En lego såg. Vet ni var den här kom ifrån?
Men det som, vänta, jag glömde typ det här i den förra videon som jag har. Men inte i den första som jag gjorde med alla våra leksaker. Den kommer komma upp alldeles strax. Tror jag. Jag tror att den har laddats upp när den här videon kommer ut. Men då sa jag att det fanns en klo här. Den här klon är väldigt stark för det är den där. Den kan hålla upp grejer. Och den här är på timmerlastbilen för att den används på timmerlastbilar i verkligheten för att lyfta stockar så här. Hur fungerar för att lyfta stockar? Det är bra. Sen, om man också vill, det här är också på den första videon gjorde om den här, då kan man också ta ut den här och ta in den. Och det är ganska coolt. Och sen har jag också en röd sån här, men den är hemma, den tog jag inte med och den är mycket mindre. Och den är en jordlastbil, eller en gruslastbil, vad ni vill kalla det. Men den har blivit flak som en lastbil grus eller jord. Men det är allt för den här videon. Om ni likar, om ni gillar den, likar videon. Om ni gillar den ännu mer, prenumerera och ring på klockan. Om ni inte gillar den, likar. Om ni inte gillar den, prenumerera och ring klockan. Hej då!